I den här B-uppgiften så ska jag bestämma ett värde A för en linje som går genom punkten 3, 5 och som även går igenom den här punkten på y-axeln där y är lika med minus 4a. Jag vet det att lutningen, k-värdet, är detsamma som a dividerat med 3. Det visste jag. Så jag har det att y är lika med minus 4a när den här linjen skär y-axeln. Så vi kan ta någon punkt där. Och så det där är då minus 4a. Och så sen så kan jag då dra min linje mellan de här två punkterna. Och k-värdet ska då vara a genom 3 för den linjen. Då tittar jag på vad har jag för koordinater för den här punkten när jag skär y-axeln. Ja, x-värdet som finns på den här axeln, det måste ju vara 0. Så jag har 0, komma och y-värdet var då minus 4a. Den andra punkten, det var ju den där, 3, 5. Och då kan jag använda mig av formeln för k-värde. Som sa det att förändring i y-led genom förändring i x-led var ju detsamma som y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. Och så sen kan jag sätta det här då lika med a delat med 3 och beräkna fram a-värdet. Så jag sätter a genom 3 istället för k så får jag a dividerat med 3 är detsamma som. Och nu ska jag bestämma vilken som är punkten 1 och vilken som är punkten 2. Jag kallar det här för punkten 1 och jag kallar det där för punkten 2. Jag tycker det är enklast att göra den här markeringen så man inte blandar ihop sen när man räknar det här. Så y-värdet i punkten 2 var alltså minus 4a här. Sedan så skulle jag dra bort y-värdet där så är det bort med 5. Sedan så hade jag x2. X2 var 0. Och sedan skulle jag dra bort x1 som är 3. Så där ser det ut. Och det jag gör då, det är att jag snyggar till det här lite grann. Så jag får a dividerat med 3. Är detsamma som negativ 4a subtraherat med 5 dividerat med minus 3. Sedan så gör jag en korsvis multiplikation sådär. Och det jag får då, det är att jag får minus 3. Eller vi gör faktiskt, ja vi gör så. Jag såg att man kunde faktiskt ta och 4a minus 5. Så. Man kunde faktiskt bara ha multiplicerat upp med 3, minus 3 på båda sidor och sen gjort en förenkling här. Men det här kommer att ge samma resultat. Så ser vi vad är det vi får för någonting här då. Jag får att minus 3 stycken a är lika med minus 3 gånger 4, det är minus 12a. 3 gånger minus 5 är minus 15. Och då ser jag var någonstans har jag flest a. Ja, det är på den sidan. Minus 3 är ju ett större tal än minus 12. Så jag flyttar över på den sidan. Så då får jag alltså minus 3 och så sen ska jag addera med 12. Och det blir 9. Och så sen där blir det då minus 15 kvar. Dividerar båda sidor med 9. Sådär. Minus 15 niondelar. 15 går att dividera med 3 och då får jag en femma kvar. Och 9 går att dividera med 3 och då får jag en trea kvar. Så a är detsamma som minus 5 tredjedelar. Så svar A är lika med minus 5 tredjedelar. Så det är svaret i B.